bara skog och natur runt här. Berg. Här kommer första plingen, vet du. Det blir ju böter för helvete. Men det har inte funnits någon stopp. Nej, men det skiter ju de i. Jag fattar. Ja, då tar vi av här tycker jag. Måste vi köra av med motorvägen. Nej, vi får sätta oss och googla, för jag har för mig att det ska vara en hamn. Ska jag svänga av här? Eller Ja, det tycker jag vi gör. Bromsar, du kör jävligt. Nej, jag ligger i 90, Jeanette. Ja, men det är nerför och det är en skarp kurva. Jätteskarp kurva. Jag kör inte. Ingenting. Jag tror du ska köra ner här. Ja, men nu ligger jag i fel fil och det kommer bilar bak. Ja, okej. Varför ska jag ner dit då? Därför vi behöver stanna till och gå igenom. Ja, det kan jag göra på den fickan som var här. Ja. Jag stannar till här. Ja. Som där. Vi har stannat till och köper en vignett digitalt via appen. Ja, En 10 dagars. Men det har Jäkligt dåligt nät här. Stresspåslag. Ja, detta skulle jag inte gå. Men du kollade ju detta igår. Nej, den här har jag aldrig sett. Din beställning. Men ska du betala? Kreditkort. Jeanette fick sitt nät att funka tidigare. Kan du ta fram ett kort? Ja, absolut. Hur går det, Jeanette? Bekräfta din beställning. Bekräfta din registreringsskylт nu. Vad gör det då? Vad händer igen, Jeanette? Jag vet inte. Vi har fått ladda ner och bekräftat och betalt en vignett för 10 dagar. Checken. 9,90 euro. Din tullprodukt kommer att registreras max 5 minuter. Observera att vi bekräftar registreringen av dina registreringsskyltar efter att betalning har skett genom att skicka dig orderbekräftelse och att du inte får köra iväg förrän du har mottagit orderbekräftelsen. Och vi har redan varit iväg. Mm. Vi har redan kört igenom en tull. Men det fanns ju ingen rastplats eller någon. Det skulle vi gjort innan. Ja. Får hålla väl lite böter nu då. Ja, vi fick ordna vignetten Känns som det är digitalt och nu rullar vi vidare här i checken. Lite halvläskigt för vi... man vet inte var man är någonstans. Vi kör i berg- och dalbanor här. Det är du och jag. Vi skulle ha laddat här i... Man tror att alla säger att man ska stanna till första bästa bensinstation och ja, men nu är det så här, man får ta reda på grejer själv. Det är bara så. Men jag har ju gjort det. Nej, det har vi inte gjort. Jo, det har jag gjort. Ja, men varför
Såg du inte detta då? Ja, men det fanns ju ingen avtagsvärd. Jag hade tänkt att köra in via första bensin, men det fanns ju ingen. Nej, men hade vi tittat igår så hade vi väl sett att vi kunde ladda ner den digitalt också. Men nu är det som det är. Nu har vi gjort det. Nu har vi den. Vi är ivriga och lite naiva kanske. Men det är jäkligt mycket nerför. Jag tror vi inte har den stora bilen kan jag säga. Vi tänkte vi tankar här också. Och det är nog fler än vi som kände för att tanka här innan vi börjar rulla iväg vidare. Tjeckien har vi aldrig varit i med husbil, Låtis. Ja, jag har aldrig varit där överhuvudtaget. Nej. Men det lilla vi har kört är ju jättefina vägar. Det ska bli spännande att se. Men okej, här kommer vi stå en stund tror jag. Det är lite High Chaparral kanske. Känns så. Ja, Vodafone. Ja, den tog jag. Och nu är det lite roligt här. Jävlar vad de tankar och grejer. De tankar bak och... Det ska bli spännande att se vad detta kostar. Robert håller fortfarande på att fixa med sitt nät. Han får inget nät. Kommer inget? Hej. Det är tur att jag har nät. Ja. Nu kollar han där om du... Jag får kanske backa lite. Ja, fan, tajta. Håller du koll på det så är du jättesnäll. Mm. Frågan är om det är tyska som åker över detta. Kanske det. Ja, där var en tysk. Där var en tysk till. Ja, men de skulle jobba här eller något bara här. De bunkrar här. Bara kör över gränsen. Ja, det här var lite kul. Den lite värsta kommersen här. Ni ser ju vilken tank han har där som han fyller med diesel eller vad det är. Men vi ska ha det svart vanlig diesel va? Ja. Jag har inte sett pris någonstans och vi vet ju inte ens vad den tjeckiska kronan är. Eller euro heller. Nej. Jag får gå in och betala med kort sen. Ja, det verkar så. Så då har vi tagit oss från tankstället. Vi har betalt 2000 någonting sa Robert i det tjeckiska valutan. Vi får kolla vad det blev sen på kontot. Men nu har vi GPSen på mobilen och kan inte mecka med att kolla kontot just nu. Ja, vi kör en. Nej, vi kör en lite längre väg. Inte raka spåret mot Prag för att vi vill ju se lite mer och tänkte stanna en natt. Nej tack. Vi vill köra längs en Oj, flod. titta där. Vi kommer köra lite vackrare väg hoppas vi. Och få se lite mer av Tjeckien här nu då. Men vilka fina vägar än så länge. Titta. Glänser, alls nya. Andra sidan är inte lika fina. Men det ska bli så spännande och visa er och få uppleva allt det här. Här tog de fina vägarna slut, inte så långt efter jag hade sagt att de var så fina. Men de är absolut inte jättedåliga. Jag vet inte om ni kanske tycker det är långtråkigt att titta så här, men snabbspola lite så får ni se hur det ser ut. Kommer vi ner till en flod som vi ska följa här nu.
har vi tagit in siktet på en camping. Här längs med floden Elbe. Kör vi genom en by. Ja. 300 meter. Sväng vänster till väg 24 714. 24 000. 24 714, det är en liten väg då, förstår du. Den är smal säkert. Då de jobbar här. Ja, lite spännande. Vi har sett någon skylt i alla fall. Men nu 80 meter här ska vi svänga vänster. Ner dit då eller? Vänta lite grann. Ja, ja. Fortsätt i 1,5 kilometer. Här har vi första baren. Vi har sett. En glassbar. Eller vad är det för något? De hade väl det med. Är det denna vägen, Jeanette, eller? Ja. Vi har rakt fram här så är vi framme. 1 kilometer. Jag filmar på. Ska jag rakt fram eller? Ja, jag ska svänga höger om 800 meter. Ja. Här har vi campingen. Så här ser campingen ut. Marina Lab. Sväng höger till väg 24 714. Sedan sväng höger. Jättemysigt. Hoppas den inte är full då. Nej, det får vi verkligen inte hoppas. Reception. Vi ställer oss här så hoppar vi in och kollar. Ja, jag vet inte riktigt hur det här funkar i alla fall. Det kändes inte... Nej, men vi får hoppa ut och fråga. Ja. Vi gjorde en lite för tidig sväng så vi kom ner till marinan. Det blev ju helt fel. Men det rättar vi till. Och nu kör vi. 200 meter. Sväng höger. Sväng höger. Sedan ligger destinationen till höger. Höger. Här va? 40 meter. Det är för mig känns det ju rakt. Här är campingen. Så här såg det ut. Men fullt är det inte i alla fall. Nej. Riktigt getto. Hoppas att den var i fel. Vi tar pass. Det är ju massa olika. Men då får vi kolla läget här då. Ska jag stänga av kanske? Ja. Känner du dig? Nej, jag vet inte. Jeanette, sluta nu. Ja, vi fick en plats. Man kan välja vad man vill. 18 euro betalar vi. Med dusch. Utan el. De tog inga kort. Vi har ingen aning om de lurar oss, men det gör inget. Vi är nöjda. Då kör vi väl runt och kollar lite. Här var dusch och restaurang, sa de. Titta vad vackert. Nice spot. Det är det restaurangen. Ska du gå ut och se om jag kan komma upp där och ställa mig framför den där? Framför restaurangen? Ja, restaurangen är där borta. Men framför toa menar du? Jag kan gå och kolla. Men det stod en husbil där uppe. Jaha, kan jag gå och kolla.
bli lite vilda här nu, så vi kör upp här. Nu har vi den lilla, då kan vi göra lite som vi vill. Kolla! Det är läckert. Kom här nu, inte så nära volleyboll. Perfekt, herregud, kör på mig. Inte närmare mer honom. Står jättebra. Ja? Han kommer ut där, va? Ja, han kan backa. Där står vi. Kan vi få sitta där? Jajamän, här är perfekt. Skugga och allting, helt underbart. Här är det varmt. Det är nog närmare 30 grader faktiskt. Skitnöjda. Blåser han upp sin supp här, det är det som låter. Fantastiskt, eller? Ha? Kan du lyssna på gasolen? Ja. Men det får vi spara till vi åker hem. Camp Glamping Explorer. Tänkte vi att vi testar restaurangen lite och tar någonting lite mer uppfriskande innan vi går ner och badar. Det är väl planen? Ja, kan man elda och det är nog mycket folk här när det är högsäsong, tror jag. Det är kul att testa något Tjeckiskt. lokalt tjeckiskt, smaska på. Är det sådana tunnor de har någon paddlar och det så här? Ja, det är det nog. Är det vattentätt här? Ja, ja visst. Här har de någonting. Är du trött, Jeanette? Ja, jag är jättetrött. Tar och lustar och sola och bada.
Vill du ha salladslöken tar vi färsk tycker jag. Gilla. Jag ska ta en gaffel också. Så drar jag isär den här. En eller två? Vi kör på. Jag undrar vad det fan låter där bakom så det är jag som gör sallad. Soja, tycker man. Så det är bra hon. Det är husbilsäkring på den, eller plåtbilsäkring. Vad fort det ska bli. Nu ska vi se om vi hittar våra små fina bröd. De brukar vara ganska starka. Eller salta med inte. Salt på den. Men vilken utsikt då va? Fantastisk. Tänk att stå och laga mat så här varje dag. Tar jag med dig det? Jajamän. En koriander. Det är inte min grej. Då testar vi. Tog du kebabsås på eller? Ja. Tog båda delarna. Jag kollar inte på så på så. Våra grannar. Vi sa till dem att vi håller på med YouTube. Ja, då spräckte de oss direkt. Vi har bott 3 år i Nya Zeeland. Var det gott? Ja. Skitgott va? Jag vet inte en ungersk, nej vad säger jag? Tjeckisk korv idag. Det här var väl helt underbart. Den här starka såsen var god till det. Koriander gör ju allt. Nej. Koriander bara förstör det. Men det var fräscht. Kanske skulle ha haft lite vin till den då. Jag är nöjd. Ja. Ja. Vad gör du, Jeanette? Laddar upp YouTube. Alltså? YouTube. En film? Ja.
Går det bra då? Långsamt. Långsamt. God morgon. Vilken härlig utsikt. Ja. Så underbart att vakna upp till det. Ja. Det är ju helt fantastiskt. Men titta här vad Jeanette har ätit i natt. Gott och blandat. Och så har hon lämnat bara de svarta. Det är inte jag som äter godis på natten, det är du som gör det. Är det jag? Ja. Du ska alltid skylla ifrån där. Ja, nu har vi kokat lite kaffe. Du visar dig så fult hela tiden. Vadå visar det så fult? Ja, jag ska bara... Nej men, vi har ingen ordning här. Ja, just det. Jeanette, kolla på hubben. God morgon. Här sitter jag i Tjeckien och jobbar lite. Det var ju så käckt att vara i Tjeckien, eller vad menar du? Ja. Nej men vi ska snart rulla. Vi rullar in till Prag idag. Bokat en camping. Har vi gjort. Vi ringde runt lite grann, tänkte att det var bäst. Så det har vi gjort. Vi har grejat lite här på förmiddagen. Hade en jättemysig kväll igår. Och jag ska bara visa er lite vilken utsikt jag har när jag sitter här och grejar lite. Kolla, kolla! Ja, bara öppna dörren och bara ha detta utanför. Här nere satt vi igår och fick lite sol på oss. Helt fantastiskt. Än så länge över förväntan här i Tjeckien. Så himla vackert faktiskt. Men nu ska vi rulla lite mer så får vi se lite mer idag.